Den här granen, förstår ni, var den älg som färgade hornen på. Och ungefär i den höjden så gick topp och alltihopa av. Då lät jag en sidogren växa upp och bli topp istället. Och så när jag klippt den så att nu är det en gran som kommer att pryda ett vackert hem någonstans. Man måste klippa dem faktiskt, annars är det inte så hög procent som blir julgran. När man tar in den ska man göra en färsk snittyta så den kan suga vatten. Och i början så suger den väldigt mycket vatten, så då måste man vara där med kannan och vattna rätt så ofta. Annars så är det lätt att den torkar och barrar. Kallt ute så kan man slussa in den genom att ta in den i farstun eller källaren eller tamburen så det inte blir för stor temperaturväxling. Sockerbitar och andra möjligheter tror jag inte på. Och en del säger att man ska tömma i lite whisky också. Fast jag tror jag är bättre man tar själv. Då blir granen vackrare.